Hej och välkomna ska vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Vänta, shit, vad mörkt det här. Klamp. Såklart, jag har kopplat ut den. Då får jag sätta under den här lampan. Så vänta, det är så jättefin för den är lite sönder. Fast min mamma har varit på hotellet. Så... Och i övermorgon så kommer jag lägga ut videos på min vanliga kanal. Med en bättre kamera tror jag. För jag har fått 2% av mamma som kommer lägga i det på mitt rum. Och jag ska spela in när jag hittar dem. Så det, då är det något som kommer i övermorgon. Men förra videon, när jag smakade Fanta Chocolata. Den har bara fått 2 visningar, fast det typ bara var 2 veckor sedan jag lade ut den. Jag kommer inte ihåg. Det stod att det var det. Jag kommer inte ihåg. Men jag tror nog faktiskt att det kan bli ganska populärt om jag... Eller jag tror faktiskt inte det. Men det är ju jättemånga andra som har lagt ut det. Det är ändå så många som hittar min kanal. Eller den här kanalen. Som ni tittar på nu. Min extra kanal alltså. Men nu ska jag sluta babbla. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Och... glöm inte att kommentera om ni vill att jag ska smaka någon annan sorts Fanta. Eller dricka eller något. Och prenumerera också och stäng den där. Så idag så ska jag smaka... Fanta chokata. Nej, inte Fanta chokata. Få fokus. Okay. Så här. Shit, så det. Okej, vänta lite, jag ska... Vänta, jag behöver vänta alltså. Lemon. Okej, så då så ska jag smaka Fanta Lemon idag. Roligt, va? Ja, det blir det. Så då kör vi. Eller då studsar vi igång. Det kanske inte blir så jättebra positioner. För det är ganska mörkt här. Det blir skitdåligt. Här ställer jag den. För här är det lite ljusare. Shit. Det var ganska ljust, men här kan jag uppe kan jag ställa den. Nej. Det kan få bli lite ganska högt upp nu. Jag vet inte om det här ser bra ut. Så, ja, jag tänkte att så kan jag sitta där. Jag hoppas verkligen att ni ser bra nu. Annars får jag typ ställa den här. För säkert skulle jag ställa den där. För här lovar jag. Alltså jag ser att ni ser bra. Så. Se bara till om ni sitter obekvämt. Så idag så ska vi smaka Fanta Chocolata. Det ser ut att den är is. Det är samma färg som Fanta Chocolata. Luktar lite som vanlig Fanta. Nu önskar jag det som att ni kan känna lukten. Säg till om ni kan känna lukten. Okej. Okay. Men jag hittade ingen sån här stor. Så jag var på listemackan och köpte denna. Så. Jag var på listemackan och köpte denna. Så ja. Då ska jag sluta babbla och sätta igång. Det luktar på riktigt bara citron. Och om ni idag har sett min smoothie challenge på min vanliga kanal. Titta väldigt gärna på den. Men det är något tekniska problem. Men nästa gång jag kör en smoothie challenge ska ni få se när jag gör... Dra lapparna. Okej, då kör vi.
Oops. Har sig inte en list i år. Min doktor Peppe står i hörnet här. Men det är bara vatten i den. Ser ni? Doktor Peppe! Alltså den här var faktiskt god. Det smakar mest bara citron. Det är så här, det smakade citron, bara citron. Okej, den här skulle jag faktiskt ge. Så chokatan gav ju 9 av 10 var det, ja. Den här får nog 7 av 10, för jag gillar citron så mycket. Den här. Och ni ser ju, den är exakt likadan färg som chokatan. Och ja, jag tror faktiskt att chokata var faktiskt god. Jag rekommenderar Fanta Chocata mer än den här. På riktigt, det gör jag faktiskt. Om ni älskar citron, då kommer den här vara 10 av 10 för er. Men Fanta Chocata tyckte jag heller var godare. Döm inte, den är ganska god. Då ska vi se pappa smin när han smakar för smaken. Det är det som min pappa vill vara med. Jag ska få komma och andra smaka. Pappa? Vill du smaka den? Ja, jag har något i den. Har du? Okej, det var jag. Okej, han hade redan smakat den. Tyckte du att den var god? Ja. Okej, pappa tyckte att den var god. Shit, det var instrumad. Och här är min superklubb. Superklubben medlemmar. Emma, Fredrik. Emma är min mamma. I min första video så hörde ni någon som säger rock on, babe. Det var min mamma. Och Fredrik, det är min pappa. Och ledare, Isak. Det är faktiskt ingen annan. Alltså jag hade mina kusiner. De bor på grannen med mig. De bor... Där borta. Där borta bor de. Jag tror inte att de är hemma. Men ja. Så jag ska också gå ut och... Det kommer snart en video. Och bara... Nej, jag hinner nog med att göra det i denna videon. För det har bara gått 7 minuter. Då går jag... Nu ska jag... Pappa, jag går ut! Jag går ut och kör med den här jackpotmaskinen. Okej. Okej. Då så ska jag gå ut till min jackpotmaskin. Alltså ni fattar bara inte hur mycket den vägde. Här inne stod den igår. Det stod här, där den här stora påsen stod nu. Alltså ni fattar bara inte hur mycket den vägde. Alltså 2 vuxna män nu kan bära, alltså lyfta den. Jag drog den in här inne. Här står den. Jag kan tända också. Det är min måltavla. Jag missade. Alltså kolla, det är alla pengar i hela maskinen. Jag får ta ut alla. Som ni ser. Så måste man ta en sån här. De är gamla. Och när jag gör den här videon. Då är det en andra mas. Och jag måste försöka spela in alla pengarna igen. Inga menar. Alltså det är så jobbigt. Okej. Okay. Jag ställer er här. Kan jag inte se om vi får någon bra vinkel. Kan jag inte stanna här?
Vi ser, nu kan jag inte gå någonstans. Den låda här bak, som satt här bak. Jag tror man ska testa alla pengarna i denna. Den här är ju typ asgammal. Och här bak kan ni också se hur det ser ut på insidan. Se den här. Jag har igår nollställde jag den här. Så nu har jag bara sen igår har jag dragit två drag. Igår drog jag ett. Och sen idag drog jag en. Ni såg ju precis när jag drog den. Och jag hade ju en dansk. Alltså de stoppade in i min danski. Så ni ser de är gamla. De är ett år gamla. Ser ni någonting här? Där har vi en som vi ska gömma sig. Här ser ni. Och om jag får en sån här inspelningskamera kommer jag ta med den hit till min pappa. Och här så kommer jag då att göra videos med den när jag är här och lägger upp på min andra kanal. Fattar ni? Och nu testar jag att sätta in den här. Vänta, jag måste ju bara hålla några manus. För att jag ska ju kunna sätta in. Så, två får jag behålla. Jag är legend på att sätta i. Shit, vad den här vägde. Speciellt när man bara får bära med en hand. Kolla, här är den. Och så ska man sätta in den här. En. Men på riktigt. Nu är det inte så att jag verkligen hoppas att jag kommer få mamma. Och ser ni, man kan bara snurra på mitten. Jag tror att jag fick bort där. Står jag på sidan. Nej. Men när jag kommer till min mamma, då ska jag jag lovar att jag ska spela in när jag letar efter det jag har fått. Och jag hoppas verkligen att jag har fått en kamera. 0% money. Alltså, vänta. Hoppas jag får money nu. Här är allting som man kan få money för. Minst ett få man kan få. Nej, noll är det minst som man kan få. Men om ni får slut på money, om ni har en sån här maskin, då finns det bak här. Ser ni min hand? Här är det bak. Här. Här är den. Och sen här baken. Håll ner i den. Vänta. Där nere är den. Nu är jag för högt upp. Aha! Blä! Vad är det här? Är det orange färg eller är det vatten? Det är vatten. Vatten! Blät! Blät, väck lite blät! Den här är ju tom. Ställer den här. Ta upp denna här. Och se. Ser ni bra här? Upps. Upps. Där föll ni ner. Oj, så.
riktigt. Nu är det lite insåd. Men på riktigt. Vänta. Lite här nu. Alltså nej, vi skulle bara se. Jag håller mina händer nu. På riktigt. Det här går inte. Så jag ställer upp dem här igen. Det finns på riktigt ingen bra position. Så länge inte ni sitter. Krapel. Krap. Den kommer inte sitta bra här. Här satt den. Ganska bra, nu har det varit ett prank. Okej, då jag får sitta där. Då drar ni ner den där spaken jag visar. Och sen trycker ni ner den här spaken. Så! Vi fick 0% manli. Jag hade så bra på det här. Nästan 0%, nästan 1% money. Nam nam. Nej. Men jag har fått bara, jag hade fått 14 stycken. Där. Som har gått. Okej, hörni, jag får fortsätta med den här maskinen i nästa video. Men glöm inte att lämna en fet tumme upp och skriv lite gärna i kommentarer om ni vill att jag ska leka lite mer med den här maskinen. Och ni ser, här ser ni, alltså jag har fått den här, har jag fått vattenmelon, vattenmelon bar, och det är lika med 20. Så ha det så bra. Vänta. Och glöm inte att prenumerera och lämna en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det så bra och hej då. Patti padri babu. Patti padri babu.